Mikael Ros demonstrerar sin lockpipa för Jaktjournalens läsare. Han har gjort den av ett rådjurshorn. Och plötsligt händer det. Revirbocken kommer. Men kameramannen ser den inte och stänger av filmningen. Men sen åker kameran på igen och bocken är så hormonstinn att den inte förmår sig att lämna platsen. Trots att Mikael Ros och hans kompis står helt öppet i terrängen. Så här ser den ut, lockpipan som Mikael Ros har gjort av ett rådjurshorn. Ett membran från ett batteripaket och en gummisnodd. Oemotståndlig tydligen. Och snart börjar bockjakten.